Min kompis Jan Alvesjö blev ju sjuk, så därför har jag hoppat in istället för henne. Och nu när jag sitter med Per Skoglund undrar om jag ska hoppa in istället för dig också. Kan jag ringa dig? Jag skulle köra in sig med rösten. Jag hörde inte vad du sa. Vi textar dig nu. Nej, jag skojar bara. Åh. Hur mår du? Nej, men jag mår jättebra, tack. Det är inget fel på mig. Jag har läst, det finns någon studie som säger att om man intalar sig själv att det inte är något fel, då blir man bättre. Vi håller fast vid den studien. Absolut. Ja. Du, nu är det så här. Jag ska hålla förhör med dig nu. Jag hoppas att det här funkar. Det är nämligen så att vi kör V75 på Åby idag. Mm. Och det är jackpot. Det är 48 miljoner till den som vinnare. Men vi ska också hylla en av de hästar, det finns två skulle jag säga, som liksom har fört travet in i folkhemmet. Den ena är Ego Boy. Mm. Vem är den andra? Eftersom det är väldigt få travhästar som håller och kan så, men jag är ändå uppväxt med Legolas. Och så fanns det fler hästar i den generationen. Pershing, Express Gaxe. Du fattar att pappa alltid såg på liksom Sportspegeln och sånt när jag växte upp. Vad är det här? Vad glad jag blir. På riktigt. Farfar bodde vid Bergsåkers travbana, så lite har jag väl fastnat. Jag i V75s tredje avdelning idag så hyllar vi en häst med enorm betydelse och enorm vinnarskalle och alltså en egentligen obegripligt bra karriär med tanke på hur han var. Ska vi kolla? Det gör vi. Ägaren Marko Anić, en god vän till min pappa, var lite djurintresserad och tyckte om hästar. Så han hade sagt till min pappa att är det så att Thomas hittar någon häst någon gång som verkar lovande så köper jag gärna den. När du såg honom första gången, vad tänkte du då? Ja, jag tyckte han ser lite möjligen. Det trodde man inte mycket på han. Sen tittade hästen honom djupt i ögonen och han såg lite sorgsen ut, tyckte Marko, och tänkte och liten och lite oansenlig. Så jag köper hästen av medlidande. På det sättet blev Marko ägare till Legolas. Och han blev ju en reklampelare för ATG, alltså spelbolaget, och V65-spelet. När Legolas hade vunnit 7 raka segrar så hoppade vi på ATG på och började göra en annonskampanj. Och det är inte lätt att den här ska bara vinna och vinna, men han vann faktiskt ytterligare 12 raka segrar. Och till slut kunde hela svenska folket namnet på honom. Redan nu har Legolas skrivit travhistoria genom att vinna 15 gånger i rad utan att tränas dessutom, för det tål han inte. Det är slagbar och så kommer Spidde Magnus som söker emellan. Men det är slagbar och så långt här ute i banan kommer Legolas! Mitt bästa minne av Legolas borde naturligtvis vara segern i Åby Stora Pris. Denna fantastiska framgång inför en hemmapublik. Men jag kommer att tänka på ett annat ögonblick. Det var när jag själv avtackades vid 55 års ålder, alltså 2002. Då har jag bestämt mig för att sluta som tränare. Man höll ett vackra tal och jag fick presenter och blommor och så vidare. Och jag stod vän mot publiken och under tiden hade man smugit upp Legolas bakom min rygg. Det var länge sedan jag hade träffat honom då. Jag hade inte en aning om detta. Och när jag vände mig om så stod han där. Och tackade av med han också. Och det är så att jag nästan faller i tårar vad jag tänker på det. Det är nog mitt största och bästa minne av Legolas. Mm. Thomas Nilsson där som managerade och hade hand om Legolas i hela karriären. Och det jag tänker säga nu, det ligger mig extremt varmt om hjärtat. Och ni som följer travet på lördagarna eller onsdagarna eller någon annan dag i veckan eller som tittar just på den här lilla biten av Nyhetsmorgon vet att jag älskar hästar. Och jag älskar hästar av en anledning som är svårbegriplig kanske för människor som inte är nära hästar. Därför det de gör med människor, en travhäst eller vilken sorts häst som helst, är så mycket mer än varelse på fyra ben. Det är en familjemedlem, det är en terapihjälp, det är ett stöd i livet i svåra stunder. Det kan vara vad som helst och så otroligt vackert. Idag, eller i år då, är det 40 år sedan Legolas föddes. Och då har ATG:s drömfond bestämt att man instiftar ett stipendium som ska gå till travhästar efter avslutad tävlingskarriär. Alltså saker, organisationer som verkar för att travhästar ska få ett meningsfullt liv efter avslutad tävlingskarriär. Och tillsammans med stiftelsen, en nybildad stiftelse som heter Life After Racing, så ska man nu på allvar försöka se till att
att hästen sätts i centrum även efter avslutad tävlingskarriär. Det är en pensionsfond kan man säga. Ja, men bra! Helt rätt. Titta på de här bilderna. Här har ni till exempel Johan Denk som kör fyrspann och han har kört på landslagsnivå. En av de där hästarna, det är en gammal travhäst. Ni såg Lulu Face till exempel som tävlade i medelsvår dressyr. Här har ni Skyward som är... Han tävlar i turnerspel alltså. Och så har ni Totte avslutningsvis här som hjälper barn och ungdomar med autismspektrumdiagnos. Här är bara några få exempel på hur fantastiska hästar är. Och tittar ni på våra kommande sändningar nu runt jul och nyår, då kommer ni att få möta de här hästarna och vad de gör med människorna runt omkring dem. Och det här är ett oerhört bra initiativ alltså. För hästarna måste må bra från där de föds, under tävlingskarriären, men också efter. Och jag vet, för jag har 3 stycken sådana hemma som inte tävlar. Men vi älskar dem, förbehållslöst, alltid. Så att, titta gärna idag på V75 Direkt så ska vi berätta mer om det här. Jag känner mig lite rörd när du berättar om de här sanskanta hästar. Alltså, världen är full av problem. Det är det enda vi vet. Men mitt bidrag till det här kan väl vara just då att försöka se till så att hästarna är bra. Man kan ju inte lösa alla världens problem, men man kan ju försöka fokusera på något. Och det här är någonting jag brinner otroligt mycket för alltså. Du har lite rader med dig också. Ja, jag har ju det. Och V75 idag på Åbytravet. V75-3, där har ni Legolas minne. Där kan Nadal Broline vinna. Eller nummer 4, Västerbonde News. Någon av dem hedrar Legolas idag. Och så en liten skrällspik i avslutningen där som heter Global Raceway. Så. En skräll, Global Raceway. Global Raceway. Ja. Nu ställer jag undan kaffekoppen. Ja. Och nu har du fått med till köket, där står Jonas. Jajamän.